Svart bakgrund upplyst av två turkosa och två orangea ljusstavar. Jessica, 43 år, ljus hy och glasögon. Mörkt kort hår med blonda slingor. Den stormönstrade blusen lämnar en uppdragen högeraxel bar. Hon sitter i permobil med ett regnbågsfärgat klistermärke på manöverpanelen. Hej, jag heter Jessica Svånen och är politisk sekreterare på STIL. Det här är ingenting som jag hade tänkt att göra i mitt liv. Men för ungefär 15 år sedan började jag och mina vänner se att lagstiftningen började förändras. Och det blev bara värre under åren som har gått. Idag går det knappt att bli beviljad personlig assistans. Jag har tur. Jag har haft assistans sedan lagstiftningen infördes. Utan den så skulle jag inte kunna leva det liv jag lever idag. Jag skulle inte kunna jobba. Jag skulle inte kunna vara den goda vän och syster och dotter jag är idag. Jag skulle antagligen inte ens ha överlevt. Någonting måste ändras. Och det är lagstiftningen. För allas rätt till att leva ett liv. Text. Frihet, jämlikhet, personlig assistans. STIL.se